Want dat hit daar uit mijn stiegen. Om klokken, moroingen, dingen hier kieven. Om maar de chance voor meer in het bieden. Om nu maar vast naar de neerlijn. Till kampen och tror det är i mig, det känns som jag fann den. Om det är svårt att finna rätt längs stigen. Om klockan går och ingenting är helt givet. Om allt känns upp och ner hela tiden. Och du fastnar där nere. Det här ser ut när proffs jobbar. Han har inte ens tagit ut, tagit av sig något av flaggen. För det här är inte ens breaking the sweat. För Henke, förstår du? Det här är ingenting för de här grabbarna. Det här är bara... Han har inte ens värmt upp än. Upp igen.